tanto vale hangua. Hur går det med föreställningen? Jag är nervös. Mm. Varför det? För tänk om folk faktiskt kommer. Vadå, är du rädd för vad de ska tycka? Eller? Jag är rädd för att göra det här. Så. Visa det här för folk. Det är väl ingen idé att jag försöker förklara det för dig. Du fattar inte. Vadå? Jag är skiträdd. Det kommer bli fantastiskt. Alltså folk ska vara glada att de får se dig. Jag ser fram emot det. Jag ser fram emot det. Inte jag. Nej, okej. Okay. Så, när åker vi imorgon då? 6.45 till Växjö. Växjö? Växjö, ja. Växjö. Växjö. Whatever. Kom med. Till Växjö? Ja. Kom med, så kan du stryka från din bucket list. Spännande. Ja. Jag önskar att jag kunde. Så, vad ska du göra efter turnén? Vad fint. Vill du komma till Växjö? Ja! Så, jag måste repa. Ja, men du kan repa vad som helst. För vad som helst är du där, eller? Ja. Ja. Alltså, alla mina grejer är här och jag kör om 2 veckor så jag tror inte riktigt att det är bästa läget. Men jag önskar att jag kunde. Så får vi väl sen säga så till en kandor istället. Mm. Så får det bli. Varför gjorde hon slut med mig? För att hon var dum. Du är snäll. Du är jag. Maria i min egen wild story. Like, but det är min son. Andrea, när det sker face to face. Kommunicera via Tinder, snacka på MySpace. Miljontals följare, spela någon the rock. Skit ett steg tillbaka. Vakna! Sa du något? Ska du döda mig eller? Ja. Nej. Vakna. Jag ska fara. Ska jag dra nu? Jag drar nu. Här är nyckeln. Men kom och lägg dig här istället. Va? Nej, kom igen. Nej. Jag ska gå. Din buss går. Det gick bra att dela säng igår. Mm. Du var lite full. Du var lite full.
Jag var lite full. Ja. Men inte jätte. Okej. Okay. Hör bra. Du vet vad du ska göra. Kom och hälsa på mig sen. Kom nästa vecka. Älskar du mig? Det är klart att jag älskar dig, det är min kusin. Nej. Är du kär i mig? Börja inte med det nu. Okej. Okay. Hej. Hej, Stefan. Är allt bra? Ja, det är bra. Jag tänkte... Jag håller på att städa. Du hade fest igår, eller hur? Mm, jag hade fest igår. Ja. Mm. Det lät väldigt mycket. Oj, ni är förvånat igen. Jag tänker så här, nästa gång så kan... Har vi talat om det här ganska många gånger? Jo, men jag har sagt att du ska sätta upp en lapp med ditt nummer. Efter så att jag 12, kan ringa det. Efter klockan 12 hade vi ingen ljud. Vi hade ingen ljud efter klockan 12, vi är jävligt mot av det här. Det var något ljud som fortsatte där, precis i min sovrumsväg. Oj, nej. Är du säker att det inte är Johansson där uppe? Ganska säker. Hon är inne, eller? Kanske din brud. Varför ligger du vaken efter klockan 12? Du borde ska för en propp eller någonting. Kan du inte sova? Jo, hon är inne, eller? Det har du ingenting med att göra. Och ni här inne? Det kan hända att jag har tio brudar där. Du har inget att göra. Jo, du är äckligare än vad jag trodde. Alltså. Fan. Jag borde ha sett dig på din trådpåse. Du är mer prätt om jag trodde. Va? Du är mer prätt om jag trodde. Tack, jag tar det som en komplimang. Mm, det var en komplimang. Som en jävla skådespelare. Vad fan gör du? Har du på riktigt något ärende? Är du musikalartist? Nej, det har du ingenting. Alltså. Nej, okej, förlåt. Det är lite off topic.